Hejsan! Var det lite dålig inspelning här? Ja. Alltså mina nästan heter jag och här bor jag. Här sitter vi och äter. Förslagsvis skriver musik. Ratten, ja uppenbart, där sitter man och kör. Och här har vi den fina porslinstronen. Ett litet behändigt kylskåp. Vi med precis att man vill ha ägg, smör, mjölk. Ja, allt vad en ungkar stoppar i sig om man inte har råd att köpa något annat. Och här uppe då har vi då sängen. Hopp! Perfekt, säng för två, passar bra. Och jag känner mig redo för Idol. Men frågan är om Idol är redo för mig. Och nu står vi liksom här i sista anhalten innan själva juryrummet. Ja, precis. Mm. Vad tänker du om det du ska göra nu? Har du en plan? För min egen skull så brukar jag förminska situationen och tänka att ja, de dömer ju på samma sätt som alla människor. Det de tycker om, det tycker de om. Det de inte tycker om, det tycker de inte om. Nej, det är ju helt korrekt. Och jag kommer ju alltid köra ändå. Hejsan. Hej, hej. Får jag inleda med att hälsa? Oj då, här kom The Blues Brothers in. Vem har vi framför oss? Jag heter Maximilian Bergstrand från Borlänge. Borde du hålla på med musik hur länge då? Så länge jag minns faktiskt. Okay. Jag har vaggats in i det sedan jag var Hur kom du hit och åkte du med Doobie Brothers-bilen? Jag åkte med min husbil faktiskt. Din husbil? Har du en husbil? Bor du i den här bilen eller? Jag bor permanent i den. Gör det? Ja, du gör det. Det är lite av en dröm jag alltid har haft att bo vet så. Ja, det är ganska coolt för du kan åka och ställa precis vart du vill. Där vädret är bra. Man har... Vad ska du sjunga? Jag tänkte försöka ge mig på The Weight med The Band. Ja. I min egen tappning. Ge det på den. Okej. Okay. I pulled into Nazareth. I was a feeling but I was dead. I just needed to find a place where I could lay my head. Hey mister, would you tell me where a man might find a bed? Just screamed at me, shoot my hand. I know that's all he said. Vet du vad? Maximilian. Du sjunger väldigt mycket med luft just nu. Kan du försöka få ut så du tycker det är magstöd när man får höra liksom en... Det är knappt 30 decibel. Det måste vara lite mer, tror jag. All right. If you knew Peggy Sue, then you'd know why I feel blue without Peggy. My Peggy Sue, ooh, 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 ooh. Well, I love you, girl. I want you, Peggy Sue. My Peggy Sue. Vad fint det här. Alltså John Lennon som är min, kanske en av mina största inspirationskällor. Alltså, det lät som John Lennon. Det var jävligt uppiggande. Ja, och John Lennon sjunger Peggy Sue. Hur mycket kan man jobba på volym i sången? Och peppa någon. Det kan man jobba jättemycket på. Bra, för det finns lite att jobba på där, tror jag. Men du är en tydlig artist. Både utseende och rösten är tydlig. Ja. Dig skulle jag verkligen vilja se mer av, måste jag säga. Och jag vill också se mer av dig. Ja, jag älskar looken och hela stilen. Du har tydligt ID, jag säger också jag. Fast man måste ha... Då måste man ha en sån här. Vänta, ska vi se. Nu kommer jag. Så ska jag synka ner. Hoppa där. Hoppa. Eller, får du en? Ja, där. Bra, Maximilian. Det är bra. Ni är ärliga, ni är seriösa. Ja, ni är seriösa. Då vill jag Maximilian, tack för en. Det kommer jag komma ihåg. Fyra jag fick det. Ja. Du är också väldigt artig. Ja, tack så mycket. Och sen har du en husbil. Men vi gör så här, vet du Maximilian. Gör så, jag får jävla, det är min drönare. Så att du, vi tack. Jag heter Maximilian Bergstrand och jag ska åka till slutaudition i Stockholm. För jag fick ett unisont ja! Succé igen! Ännu en guldbiljett i Karlstad. Grattis Maximilian! Vi kan nu ordna fram en campingplats i Stockholm till slutaudition.